Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom kapitel 3. Det handlar om tryck och ekvationer. Och för att börja med, vi ska prata om värdet av ett uttryck. Men innan vi går där, vi ska titta på uttryck, till exempel 3. Det är ett uttryck. Och sen vi ska tänka på den här är en konstant om man säger så. Uttryck då. Men om jag skulle ha 3x är där med 5. Den här 5 vet du redan, konstant. Och det här är ju x heter det variabel. Och 3 där den heter konstant koefficient. Inte bara konstant, den heter koefficient också. Därför det finns variabel. Nu ska vi definiera vad det är en konstant, vad det är en variabel. Jo, konstant är att den ska inte ändra sig. Och variabel, den kommer att ändra sig. Det beror på vad är värde på den. Så till exempel, jag skulle ta 3x är där med 5, där x är lika med 10 till exempel. Så har jag 3 multiplicerat med 10 är där med 5, så har jag 35. Det är ju ett värde. Vi kommer att titta på ekvationer och vi ska titta jämför vad det är skillnaden. Men om jag kan berätta lite grann om uttryck och ekvationer och deras skillnad är att vi kan inte lösa ett uttryck. Vi kan bara förenkla och leta efter värde. Däremot ekvationer vi har lika med tecken. Som du ser här, det finns ingen lika med tecken på mitt uttryck där. Då om det finns ingen lika med tecken, då finns det inga. Det är inte ekvation, det är ett uttryck. Ska ta ett exempel här. Vilket är värdet av uttrycket 2x plus 10? Då x är lika med 4, så vi har 2 i andra. Då multiplicerar med 4. A där med 10 så har vi 18. Och B har vi 2 multiplicerat med negativ 3 denna gången. A där med 10 så har vi negativ 6. A där med 10 så har vi 4. Okej, vi fortsätter. En butik ska trycka ett reklamblad. Tryckkostnaden i kronor kan beräknas enligt T är lika med 500 addera med 16x, x antal kopior som trycks. Så vi ska titta på A. Vad är T? När x är lika med 100 så har vi 500 addera med 1,6 multiplicerat med 100. Då har vi 500 addera med, det här är 160. Det är två nollor. Och så har vi 660 kronor. Och i B står det hur mycket kostar det att trycka 4000 kopior. Så har vi T är lika med 500. Adderar med 1,6 multiplicerar med 4000. Så 16 gånger 4 är ju 64. Så har vi 500. Adderar med 64 med 3 nollor. Men vi har en decimal. Det är 6400. Så har vi 6900 kronor. Lite till. Här är det en uppgift. 2 upphöjt till x är våran. Så x är lika med 3. Så i A har vi 2 upphöjt till 3. Det betyder vi har 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2. Det är 8. B, vi har 2 upphöjt till 0, det blir ju 1 enligt den som vi har lärt oss i kapitel 1. A upphöjt till 0 är lika med 1. Okej. Vi fortsätter. Här är det. Bestäm värdet av uttrycket 10 upphöjt till y, så tar jag med y upphöjt till 3. Så har vi 10 upphöjt till 2. Så tar jag med 2 upphöjt till 3 så har vi, oj,
så har vi 100, subtraher med 8, så har vi 92. Det är vårt A. B, vi har 10 upphöjt till 0, subtraher med 0 upphöjt till 3, det blir det 1 också. C, om man tänker på den som vi har gjort innan. Så har vi 10 upphöjt till negativ 1, subtraher med i upphöjt till, nej, negativ 1, jag menar det. Negativ 1 upphöjt till 3. Så 10 upphöjt till negativ 1 är samma sak som en tiondel, subtraher här med negativ negativ, det blir 1. Så har vi 0,1, addera med 1, så har vi 1,1. Ja, det är inte så svårt denna gången. Så har vi värdet av upptryck, sidan 125 till 127, 3000 eller 3001 till 3014 du ska göra. Och vi ses till nästa genomgång och hej då.